Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till gamla IP här i Malmö. Mitt namn är Staffan Tapper och det här är en start på en Facebook-sida som fram här till våren ska resultera i en bok som ska handla om en rundvandring i mitt liv, min familj, min stad och min klubb. Och vi börjar här, gamla IP, där egentligen allting börjar som handlar om fotbollen i min familj. Här bakom den gamla läktaren som står kvar, följer jag ett café. På caféet den 24 februari 1910 bildades Malmö fotbollförening. Fortsättningen på det i min släkt är att 1925 så är den första allsvenska spelaren i släkten, det är Uno Tapper. Han spelar här ute, men han spelar för IFK Malmö. De här antagonisterna i de gula tröjorna. Det fick vi skämmas för länge med gott mod. Uno Tapper flyttade sen till Stockholm. Nästa generation är ju min egen far Börje, som gjorde debut här 1940 i Allsvenskan. Stora framgångar på 40-talet. Tog guldet, både cup och serie 1944. En liten parentes bara bakom oss, 44 så bygger man ju också det som heter Stadsteatern på den tiden. Två fantastiska grejer. Världskriget tar slut 1945. Arenan, tror man, växer. Och man kan ju undra lite grann när man kommer fram lite grann. Där spelas den andra landskampen här 1949. Då tar vi 18 247 människor. Och tittar vi ut här så undrar man, hur fick de plats? Gamla IP har inte bara varit, så att säga, fotbollen. Här fanns ju även friidrottsanläggning. Här fanns stora friidrottar som vi kommer att prata om. Gordon Pirie sprang världsrekord här 1956. Och många andra kända löpare. Jag själv var med och vann Lilla DM i 60 meter häck här borta. En oförglömlig bild i tidningen där min far efteråt sa att han hade första han sett att man kunde ha en sån kråksång och skulle hamna i tidningen på grund av det. Så välkomna! Vi kommer att fortsätta den här resan genom olika Facebook-sidor.